Bråkräkning som gäller. Och den här gången tänkte jag att vi skulle kika på någonting som kallas för blandad form. Och blandad form, det är precis som det låter. Det är alltså, det är blandat både heltal och bråk, så här va, man skriver. Som exempel, så här står det två hela och en sjundedel. Jag tänkte visa två exempel, en multiplikation och en addition här då. Och då kikar vi på första exemplet här. Då har vi två hela och en sjundedel multiplicerat med två hela och en tredjedel. Och då är det så här att nu måste vi först göra om de här till två stycken bråk. Så att vi får två stycken bråk multiplicerat med varandra sådär. Och då tänker jag så här, två hela och en sjundedel. Frågan är ju egentligen, hur många sjundedelar är det här? Två hela. Alltså en hel måste ju vara sju sjundedelar, va? För sju delat med sju är ett. Två hela måste ju då vara 14 sjundedelar. 14 delat med sju är ju två, va? Alltså om det där är 14 sjundedelar plus den där sjundedelen, så blir det där 15 sjundedelar. Då har jag fått ett helt bråk där. Här har vi två hela och en tredjedel. Och det är frågan hur många tredjedelar det är. Och två hela, det måste ju vara sex tredjedelar. För sex delat med tre är två. Om det där är sex tredjedelar plus den, så blir det sju tredjedelar. Nu har jag två bråk multiplicerat med varann. Och då var det som jag sa i en tidigare lektion, att det är ganska enkelt. För det är bara att ta täljare gånger täljare och nämnare gånger nämnare. Vi behöver alltså inte göra om till samma nämnare eller någonting, utan det är bara att köra på här. Och då finns ju alternativet att ta 15 gånger 7. Få ett ganska stort tal där. Och 7 gånger 3. Få en relativt stor nämnare också. Och man, då får man få förkorta svaret sen. Men förkorta istället i det här läget, så blir det mycket lättare. Då kikar jag här på täljarna och nämnarna. Och så tittar jag lite grann. Vad kan jag förkorta med? Jag måste ju förkorta med både, alltså samma sak både upp och nere. Här har vi 15 och 7. 7 och 3. Tittar jag på 15 och 3, så kan jag ju faktiskt förkorta med 3 här, va? Jag delar 15 med 3, då får jag 5. Jag delar 3 med 3, så får jag en etta där, va? Då har jag gjort lika, både upp i täljarna och ner i nämnarna. Då står det istället 5 sjundedelar gånger 7 endelar här. Kikar jag igen, så har jag 5a, 7a, 7a, 1a. 7a ser ut att höra ihop ganska bra, va? Men förkorta med 7 här, så blir en etta. Förkorta med 7 där, så blir en etta. 5 gånger 1 är 5. Och 1 gånger 1 är 1. Kolla vad enkelt det blev. Och 5 delat med 1, ja, det är ju 5. 5 hela är svaret där. Det andra exemplet här, så har jag två stycken som ska addera med varandra. Och det är faktiskt enklare i det här fallet. Jag har samma sort, för när det gäller plus och minus, alltså addition och subtraktion, så måste jag kolla nämnarna, att de är samma sort, och det var de här. Så här är det bara att tuta på och köra. Två hela och en tredjedel. Tänk er två hela pizzor och så en tredjedels pizza. Plus tre hela och två tredjedelar. Två plus tre, det måste ju vara fem hela, va? Fem hela pizza exempelvis. En tredjedel plus två tredjedelar, det bör ju då bli tre tredjedelar, va? Och kika här nu, så står det ju faktiskt fem hela och tre tredjedelar. Den där biten är ju också en hel. Tre delat med tre är ett. Så det här är ju faktiskt då sex hela, va? Och det är alltså svaret. Fiffigt!